En mellangröda betyder att man har en extra gröda mellan två huvudgrödor. Till exempel efter stärkelsevete kan man etablera honungsört, oljerättika, blodklöver som så växer på hösten och sen så finns den under vintern till nästa gröda och etableras våren därpå. Så det är definitionen av mellangröda, det är en extra gröda mellan huvudgrödorna. Jag odlar den klassiska skånska växtföljden med höstraps, höstvete, sockerbetor, vårkorn. Och i spannet mellan höstvete och sockerbetor så har jag ett antal månader där jorden ligger svart. Där stoppar jag in en mellangröda. För i skiftet mellan de andra grödorna har jag bara några veckor. Så det är den enda platsen i växtföljden där jag kan stoppa in en mellangröda. Och det gör jag och tycker det funkar bra. Mellangröda har man i sitt odlingssystem av olika anledningar. Jag ska ta upp 4 saker här då som är viktiga. Och då tänker jag främst på kolinlagringen och på kvävehushållning och på ogräskonkurrerande förmåga hos mellangrödorna, men även hur odlingsekonomin kan påverkas, oftast positivt. Mellangröda med tanke på kollagring gör att vi har en extra gröda i växtföljden som betyder att vi fångar mer koldioxid och det blir mer kol som lagras in av växternas rötter i marken. Den kolinlagring jag har med min mellangröda anser jag att jag klimatkompenserar 50% av min totala dieselförbrukning i min växtodling. Och det tycker jag känns viktigt i väntan på att jag får förnybara bränsle till mina maskiner. Ja, det har forskats jättemycket runt mellangrödor, hur det påverkar kväveläckaget till vattendragen. Och otaliga försök visar många försök visar att vi i princip får betydligt mindre läckage av växtnäring i form av kväve till vattendragen om vi odlar mellangrödor, om vi har grön mark under hösten och vintern. Jo, mellangrödor sår vi då efter skörd av en föregående gröda, förfrukten. Och sen sår man mellangrödan och då konkurrerar mellangrödan hårt mot ogräs om man gör på rätt sätt. Fördelen är att har man ju ett tekniskt biologiskt system så man slipper att spruta så ofta i växtföljden då. Ja, odlingsekonomin runt mellangrödor har varit ganska skakig fram till nu, men nu aviserar då EU och Jordbruksverket ett stöd för odling av mellangrödor. Och planeringsmässigt så kan man få 128 euro per hektar om man etablerar mellangrödor. Tittar man strikt rent ekonomiskt så får vi ett något bättre skördeutbyte i grödan efter och på lång sikt så ökar vi mullhalterna i markerna och då har vi ett bättre skördeutbyte i hela växtföljden och det är viktigt idag. Ja, den bästa mellangrödan det anpassas ju till odlingssystemet. Vad har du för förfrukt, vad har du för efterföljande gröda? Så till exempel om man har sockerbetor som vi sett att oljerättika har normalt varit jättebra. Men i växtföljden med raps så vill man kanske inte ha oljerättika som kan ge klumprotssjuka. Därför letar vi efter alternativ till oljerättika. Så till sockerbetor har nu identifierat att honungsört, som är en jättefin blomma på hösten, den är ytterligt bra som förfrukt till sockerbetor. Så att man måste anpassa valet av mellangröda till efterföljande huvudgrödor. Så att inte man stökar till i växtföljden. Honungsörten är min favorit just nu, kanske blandad med blodklöver. Det är den mellangrödan jag gärna vill ha. På grund av att sår man den med hyfsad utsädesmängd, etablerar den bra så får en kanonbra ogräskonkurrens. Absoluts odlingskoncept är lite vägledning hur jag som odlare kan göra för att bli lite mer klimatsmart. Om jag inte har egna tankar så har jag lite hjälp i den så att säga. För någonting måste vi göra. På kort sikt kanske inte, men på lång sikt är vi tvungna till att göra någonting.